Du har nästa frågeställare, Martin Kinnunen, SD, varsågod. Tack, fru talman. Migrationsfrågorna fortsätter vara jätte i debatten. Närmast dagligen nås vi av rapporter, eller larmrapporter kanske vi ska säga, om att situationen inte är hållbar. I det här läget så har såväl statsministern som arbetsmarknadsministern varit ute i debatten och talat om de nyanlända syriernas utbildningsnivå. Man har beskrivit som en stor tillgång. Man har sagt att omkring 30% av de nyanlända syrierna har en högskoleutbildning. Låter ju fantastiskt. Det skulle innebära att utbildningsnivån i den här gruppen var högre än i den svenska befolkningen. Problemet är ju dock att det inte är sant. Den här statistiken inkluderar eftergymnasiala utbildningar på allt från 6 månader. Och min fråga till regeringen, i det här fallet Gustav Fridolin, det är om regeringen inte förstår att det är skillnad på exempelvis en eftergymnasial utbildning på 1 år från den syriska armén och en validerad svensk högskoleexamen på minst 3 år. Tack. Tack. Utbildningsminister, varsågod. Fru talman, jo, visst är det skillnad. Men har Martin Kinnunen helt missat att vi har en sjukvård som aldrig skulle klara sin personalförsörjning om det inte var så att det också till Sverige kommer människor som har lång sjukvårdsutbildning och erfarenhet som de kan validera och ibland också komplettera i Sverige för att kunna jobba i den svenska sjukvården? Vi har många som kommer till Sverige med akademisk utbildning. Bland de som kommer från Syrien och bland de som kommer från andra länder. Vi måste bli mycket bättre på att se till att de kan använda den utbildningen. Det är ju såklart oerhört slöseri med resurser om det är en by öppnat asylboende med flera barn som behöver få plats på skolan. Men där läraren som kom samtidigt inte får möjligheten att följa med till skolan utan ska vara kvar på asylboendet under dagarna. Den läraren ska såklart användas, kunna validera sin kunskap, delta som studiehandledare eller modersmålslärare på skolan. Därför måste vi bli mycket bättre på validering, och det är de sammanhangen som regeringen har nämnt de siffror som Martin Kinnunen lyfter upp. Tack, Martin Kinnunen, varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Och det är positivt att vi nu har fått besked om att regeringen inser att det är skillnad på eftergymnasiala utbildningar och högskoleutbildningar. Och det är mycket riktigt så att vi behöver människor i vården. Det finns vissa bristyrken i Sverige. Problemet är att om man har en generell, extremt stor asylinvandring så tillgodoser man inte dessa behov, utan vi får större behov av mer personal i skolan. Vi får större behov av personal i vården. Det är uppenbart att regeringen saknar politik mot de här utmaningarna. Utmaningar om stora kostnader på statlig och kommunal nivå, bostadsbrist. Och istället fokusera på att dra valser om nyanländas utbildningsnivå. Att med den här nuvarande invandringspolitiken uppnå jobbmålet, det ter sig allt mer utsiktslöst. Jag undrar om regeringen är beredd att framöver prioritera jobbmålet framför en ansvarslös och kostsam migrationspolitik. Tack. Tack, utbildningsminister, varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle vilja rekommendera Martin Kinnunen och vem som helst annars som tror på detta med en extremt stort flyktingmottagande att titta på den information som sprids av professor Hans Rosling från Gapminder just nu. Se vad händer med de syriska flyktingarna. Hur extremt få det som ändå får en möjlighet att utnyttja sin mänskliga rättighet att söka och åtnjuta asyl i ett annat land. Av världens totala flyktingar på över 50 miljoner så är det 600 000 som tar sig till EU. Det är alltså ungefär 1% av världens flyktingar, eller 1 promille av EUs befolkning. Det är alltså som om vi var på en ö med 1000 personer och så kommer det en till. Skulle vi inte kunna erbjuda den enda personen en fristad med oss 1000? Så stort är EUs flyktingmottagande idag. Jag tycker inte problemet med EUs flyktingmottagande är att för många får hjälp. Jag tycker problemet med EUs flyktingmottagande är att för många får fortsätta lida i krigets helvete.